Yes, tjena allihopa och välkommen till denna söndagens market update på mig, Robin Omega. Jag hoppas alla haft en bra helg, har njutit lite nu. Jag vet hur mycket semestertid och många som är lediga. Det är skönt, jag hamnade själv på en festival igår under lördagen i Klagshamn. Väldigt, väldigt trevligt faktiskt. Men ja, skönt också nu att folk tar det lite lugnt också. Men marknaden kör ju på som vanligt. Så det är dags att uppdatera vad som hänt under föregående vecka och vad som är lite extra intressant inför den kommande veckan. Fokus, kvartalsrapporter och Federal Reserve Key Interest Rates. Det är vad vi kommer att kolla på idag. Är du ny på kanalen dock? Prenumerera gärna, uppskatta stöd väldigt mycket och glöm inte att likea videon så vi hjälper att sprida videon helt enkelt. Uppskattar det väldigt mycket. Men låt oss börja i att kolla vilka Q2-rapporter som är lite grann extra intressanta att hålla koll på under veckan. Börjar vi i USA. Så kan vi säga att Square kommer in. Intressant Squarespace. Vilka har vi mer? Vi har Philips, Logitech. Kollar vi på tisdag så ser vi att vi har bolag som UPS, Alphabet, Coca-Cola, GM, McDonalds, Microsoft, Visa, Chipotle. Det är de där. Onsdag så har vi Shopify, vi har Meta, tidigare Facebook, Boeing, Spotify, Ford, Qualcomm, Teladoc, Etsy. Så många intressanta här. Går vi över till torsdag så har vi bolag som Pfizer, Mastercard, Apple, Amazon, Roku, Intel, Dexcom också. Så många tunga bolag som kommer in nästa vecka. Fredags kan vi säga att oljebolagen kommer in lite med Exxon Mobil och Chevron. Även Procter & Gamble kommer in här också, som är ett starkt cykliskt bolag. Så en hel del intressanta rapporter att hålla utkik på inför nästa vecka från USA. Låt oss kolla på vilka svenska aktier som är lite extra intressanta. Måndag kan vi säga att det är väldigt lugnt, inget större som händer. Tisdag, likadant där, inget jätteintressant heller. Onsdag, Bambuser, kan vara intressant. Hexagon, Kambi Group, Lundin Mining. Det är något som kan vara intressant där. Går vi över till torsdag så kan vi se att vi har Millicom, vi har Pfizer, vi har Securitas, vi har Swedencare och vi har Traton. Och går vi över till den 29 så ser vi att vi har bolag som AstraZeneca. AstraZeneca och det var väl de där. Så lite mindre svenska bolag som kom in med sina rapporter, men en hel del amerikanska bolag som kom in som kommer vara väldigt intressant att följa. Men låt oss gå in och kolla i makrokalendern, för det är någonting väldigt intressant som kom här under veckan nu. Måndag, väldigt väldigt lugnt, inget riktigt speciellt som händer. Kommer vi till tisdag så ser vi att vi har Consumer Confidence i USA som kan vara intressant att hålla koll på. Och vad är då Consumer Confidence? Financial confidence is a leading indicator of consumer spending which accounts for majority of overall economic activity. This is a survey of about 3,000 households which ask respondents to rate the relative level of current and future economic conditions including labor availability, business condition and overall economic situation. Så helt enkelt man hör av det 3000 hushåll och pratar lite ekonomigrejer. Men det är också ett bra indikator att se hur ekonomin mår på bostadsnivå för varje hushåll helt enkelt. Men ja, det kan vara intressant att kolla på det. Men på onsdag kommer det en väldigt, väldigt stor händelse som kan ändra allting. Och det är att Federal Reserve kommer med sina funds rate. Det är det vi kollar på här. Vi ser här att 20.00 på onsdag så ser vi att vi har FOMC statement, Federal funds rate och FOMC press conference. Och det som väntas är att vi ska få en rate hike med 3 basis points, vilket motsvarar 0,75%, vilket är ganska mycket. Men vi vet fortfarande inte hur marknaden kommer reagera. Vi hade ECB som under föregående vecka höjde med 0,5%, vilket var lite högre än man tidigare trott, men marknaden tog emot det ganska positivt ändå. Så vi vet inte hur marknaden kommer reagera. Det är inte så långt att spekulera om jag ska vara ärlig. Det kan vara väldigt, väldigt inprisat. Det är ingen som är chockad om vi får extra stora höga höjningar i räntorna. Så vi får helt enkelt se. Men man ska förvänta sig väldigt, väldigt stor volatilitet.
på under hela onsdagen, men speciellt däremot 8 timmar på kvällen när det här kommer ut. För som sagt, beroende på hur mycket de ändrar räntorna, hur mycket de höjer och hur marknaden tar emot det, så kan vi se både stora uppgångar och nedgångar. Så håll koll på Federal Reserve Funds Rate på onsdag 20.00. Gå över till torsdag, så har vi lite GDP-siffror från USA, också väldigt intressant att hålla koll på. Så håll koll på GDP-siffrorna här från USA. Och på fredag så har vi också lite PCI Price Index, som också kan vara värt att hålla ett öga på. Så den här 14.30 också intressant att hålla lite utkik på. Men som sagt, Federal Reserve Funds Rate onsdag 20.00. Kom ihåg det, för det kommer vara väldigt, väldigt viktigt vad som händer där. Men låt oss gå över till våra grafer. Yes, och här har vi ju då Nasdaq. Och som sagt, ni som kollar market updaten varje söndag vet att vi har kollat väldigt, väldigt noga på den här nivån här vid 12.150. Och när den bröts så sa vi ju att vi förmodligen skulle få ett väldigt starkt tryck uppåt på ungefär 3-4%, och det var exakt vad vi fick. De här linjerna har ju ritat ut innan det här hände. Så vi fick det här utbrottet över här, över 1200, över 12150. Och vi hade då två motståndsnivåer vi skulle hålla utkik på. Den första här uppe vid 12500 till 12600 ungefär, runt 12600 nivån. Och nästa nivå var ju ända här uppe vid 13000. Men vi ser ganska tydligt här nu att första nivån skapar väldigt, väldigt tydligt motstånd i Nasdaq. Så väldigt, väldigt tufft motstånd här nu. Och det är mycket möjligt att vi fortsätter dippa ner lite mot den här nivån på 12140. Den här nivån är inte omöjligt att dippa ner lite på nu. Och där kommer vi då testa som stöd. Och jag kan tänka mig att om vi är där nere runt onsdag, så kommer förmodligen vad som händer på det här Fed-mötet bestämma om vi finner stöd och kan skjuta uppåt igen, eller om vi ramlar neråt igen. Men jag skulle nu säga att man ska nu vara lite beredd på att vi kan nu dippa lite ner hit igen mot 12.50. Och sedan då får man hålla koll på vad som händer i Fed. Men däremot, skulle vi bryta nivån här, så kommer vi med ganska stor sannolikhet att jobba oss uppåt till nästa nivå, som då är upp hit. Så bryts den nivån, så kommer vi nu jobba oss upp hitåt på ungefär ytterligare en 3% i Nasdaq. Så detta är nästa nivå man vill ha koll på. Kan vi bryta över den här stabilt nu, så kommer vi nog skjuta uppåt till 13000 nivån. Men som sagt, håll koll på Fed-mötet, då är det nu verkligen det som kommer bestämma om vi får några stöd här och kan fortsätta uppåt, eller om vi ska neråt här igen. S&P 500, samma sak, bröt ju över den här nivån vi kollade på här vid 3900. Kan nog dippa ner lite här nu, och sen får vi se vad som händer där. Exakt samma sak som för Nasdaq. OMX30 fick också en ganska bra studs här nu. Har ju lite mer marginal upp mot sin ultimata motstånd. Vi har ju lite motstånd här nu också i OMX, skulle jag ändå säga. Vi är precis ovanför här och nuddar lite. Men om vi kan fortsätta lite uppåt till Nasdaq och liknande, så sticker vi nu upp hit här till denna nivån, vilket är också ungefär en 2-3%. Och best case scenario där, om OMX verkligen tar fart, så har ni uppsida ända upp hit till nästa motståndsnivå där. Ja, det var lite om OMX, men som sagt, alltid med OMX30, man måste alltid hålla koll på de amerikanska indexen också, då det är verkligen något som styr hur vi rör oss. Låt oss kolla på ett aktier. Inte jättemycket aktier som jag finner intressanta just inför den kommande veckan. Det är mycket som har rusat nu och inte är på jätteintressanta nivåer. Men vi ska kolla på lite saker, och jag tänker vi uppdatera lite om det vi pratade om förra veckan. Sinch. Vi ska säga här. Sinch pratade om att den hade en bra chans att ta sig upp till sin 20 i mainnivå här. Det var vi pratade om, att det fanns en bra chans att vi skulle ta oss upp mot 20 EMA. Och det lyckades vi också göra. Vi ska säga här, från måndagen så lyckades Sinch ändå återhämta sig nästan 40% som mest. Var en väldigt, väldigt volatil vecka. Sinch hade sin Q2-rapport som kom in ganska enligt förväntan. Men marknaderna tog det ändå positivt efter hela den här nedgången här nu.
Så intressant nu vad som händer här i Sinch. Evigt motstånd här nu. Så svårt att säga. Skulle vi bryta över 20 mai så kan det faktiskt finnas potential att vi flyger upp mot nästa motstånd som hade varit här uppe vid runt 36 ungefär. Så ungefär en 30% till. Men 20 mai är ett tufft motstånd. Vi kan kolla här tidigare i Sinch att det är en nivå som hållit väldigt, väldigt tydligt. Kollar vi här så ser vi att runt 20 mai så har Sinch haft det väldigt, väldigt tufft innan runt den här orangea linjen. Så samma sak gäller nu. Kommer in här nere, jättefint. Men här ska man vara lite försiktig vid 20 EMA. SBB. Väldigt intressant sak som hände i SBB under veckan. Och det var ju den här nyheten att vice vd säljer 2,1 miljoner aktier. Så Christer Karlsson har den 15 juli sålt 2,1 miljoner B-aktier i fastighetsbolaget SBB. Där han är vice vd och fastighetsutvecklingschef. Aktierna såldes till kursen 13,67 på aktie och försäljningsvärdet uppgick till 28 miljoner. Så 13,67, vad har han då sålt? Jo, han har sålt i princip exakt på botten. Exakt på botten här. Nästan exakt på botten sålde han sina aktier. Och varför sålde han då sina aktier? Jo, han hade ju då en belåning på sin position. Som efter all den här nedgången kunde han inte längre täcka den positionen. Så han var tvungen att sälja av de här aktierna helt enkelt. För att han fick en margin call eller liknande att han inte kunde ha kvar positionen för att den var belånad. Och den hade gått ner så pass mycket. Så han fick i princip tvångsälja aktierna här. I min värld så är det väl lite klantigt att det kan hända. När man sitter i den positionen man gör. Sen har ju SBB blivit väldigt, väldigt hårt straffade. De kan inte själva såg att de skulle falla så här mycket. Så man kan tolka lite hur man vill. Jag personligen tycker att det är lite... jag tycker det är en lite negativ signal att det ens händer. Att en vice vd får margin call i sina egna aktier i bolaget. Att man är belånad och inte kan då täcka positionerna. Men som sagt, den har fallit väldigt, väldigt mycket också. Så det får man väl ge han lite. Men som sagt, ser inte jättesnyggt ut ur min värld när jag bara kollar på det. Men ändå studsar uppåt här nu. Möjligtvis att det var botten och han verkligen fick sälja exakt botten. Ni vet själva vad det är. När man väl säljer så vänder allting uppåt exakt då. Så det kanske nu det vänder uppåt för SBB här nu. Så vi får se lite vad som händer framöver här nu i SBB. Också uppe här vid 20 mai. Som tidigare har varit ett väldigt, väldigt tufft motstånd. Skulle SBB lyckas ta sig över så har den ju nästa motstånd här uppe vid 19-nivån. Skulle den klara sig ännu bättre så har den ju ett nivå där också. Men jag har nog främst haft koll här uppe vid runt 20-nivån först. Låt oss gå till ett amerikanska aktier. Amazon. Amazon har kvartalsrapport nästa vecka. Men jag tycker att det här ser kanske lite intressant ut för en potentiell short i Amazon. Har gått ändå upp här nu i toppen på trendkanalen. Och mycket möjligt att den dippar här neråt lite nu. Så i alla fall potential för en liten short ner mot 20 mai inte omöjlig. Till och med ända ner mot 100 kan gå. Allting kommer ju hänga på hur rapporten går. Allt är väldigt riskabelt att hålla över en rapport. Men det finns chans att Amazon kan börja falla redan lite innan rapporten. Så jag tycker ändå det här är intressant att hålla koll på. Väldigt tydligt motstånd här uppe nu som den reagerar på. Så det är alls omöjligt att vi ser att den faller den här 5% innan rapporten kommer in. Så lite intressant att kolla på Amazon där med min syn. Ett annat bolag jag har kollat på är Zoom. Zoom är fortfarande på ganska låga nivåer i min värld. Vi rör oss här runt 106. Jag tror att jag tycker fortfarande att Zoom är på undervärderad nivå långsiktigt. Och är ett bolag som jag personligen kollar på att köpa vid de här nivåerna. Många andra aktier har studsat upp lite. Men Zoom gillar jag fortfarande vid de här nivåerna. Kan vi dippa lite till? Absolut, det är bra. Men Zoom gick ju väldigt, väldigt uppåt under corona och dippat och straffas lite nu. Men tycker fortfarande den är väldigt intressant att hålla koll på. Jag tror att Zoom har ett väldigt bra utgångsläge nu
framöver med alla kunder de har liknande efter corona. Så jag gillar fortfarande Zoom, och det här är faktiskt ett bolag som jag kommer kolla på och fylla på här nere mellan 80-100. Så Zoom fortfarande ett bolag som jag gillar, och den ser ut som att den har potentiellt börjat sin konsolideringsperiod. Den har ju gått ner extremt, extremt mycket, så det är möjligt att vi kommer se en längre sidåtgående förflytt i Zoom här nu, som då kallas lite för en ackumuleringsperiod där man kanske investerar och kör på sig långsiktigt. Men ja, det är bara lite vad att kolla på i Zoom. Teladoc, ett bolag som jag har aktier i, och de kommer ut med sin kvartalsrapport nu under nästa vecka. Kommer inte ta några positioner innan rapporten. Men vet du det, vi får se vad som händer efter rapporten. Skulle det vara en positiv rapport, ja, men då ska man hålla koll på att den kan gå för en gap close, vilket är hela 38%, nästan 40% uppåt. Så jag tycker det är intressant att hålla koll för en potentiell gap close, men då måste det också vara en bra rapport. Är det en dålig rapport så får man ta ett beslut efter det. Men som sagt, det är ett bolag som jag personligen har långsiktigt i. Men det är det här jag främst kollar på. Potentiellt för en trade position upp mot det här gap closet om rapporten är positiv. Så det kvarstår att säga, med en positiv rapport, potentiellt intressant gap close trade här. För de här gapsen har ju en tendens att stängas. Ja, men det var aktier. Låt oss gå över till råvaror. Oljan får motstånd där vid 20 maj som vi har kollat på. Och som sagt, oljan kommer förmodligen röra sig i siled här ett tag till. Så just nu är det ganska neutral olja. Ingenting att köpa eller sälja. Silver är i en längre nyckelnivå, så den är i en stödzon, men ganska neutralt här också. Vill man ha lite silver så skulle jag ändå säga att det här känns som fina nivåer långsiktigt, speciellt nu inflationstider. Men som sagt, ingenting jag har tradat, men vill man ha lite silver på ett följ så tycker jag de här nivåerna ändå är ganska intressanta. Guld, samma sak där, också i en långsiktig nyckelnivå här, den har vänt flera gånger tidigare i flera år. Så fortsatt intressant att hålla ett öga på om man vill ha lite guld, för den är i en bra stödzon nu. Och låt oss avsluta med krypto. Bitcoin bröt ut här nu och dippar nu neråt här och är precis på det tidiga motståndet. Kan vi bara fixa, få ett stöd här nu, så kan vi mycket väl fortsätta uppåt igen. Men vi får se lite nu om den nu kan finna stöd på de här nivåerna och vi verkligen får ett utbrott uppåt. Jag tror mycket kommer hänga på hur det går för Fed på onsdag. För om marknaden reagerar positivt så tror jag att vi kan se att Bitcoin också rusar uppåt mot 26 000. Men vi får se lite hur stöden håller här nu och hur det ser ut under onsdagen med Fed. Men som sagt, intressant stödnivå här nu runt 22 000. Runt 22 500 ungefär. Ethereum, efter vi fick breakoutet här som vi har kollat på, efter där motståndet bröt så flög vi rakt upp med många procent gick vi upp. Vi gick upp nästan hela 30% faktiskt. Väldigt, väldigt stabil uppgång. Vi är uppe här nu, vi närmar oss motstånd. Kan potentiellt gå upp mot 1700. Men man ska nog vara beredd att här kan det komma en liten dip i en snar framtid i Ethereum. Som sagt, håll koll på Bitcoin också för lite mer sentimentalt hur hela kryptomarknaden mår. För om Bitcoin kan fortsätta trycka på uppåt så kan Ethereum också hänga på mer. Och då så avslutar med Solana. Ska vi se. Så Solana bröt uppåt här nu men gick rakt ner igen. 20 maj här är ett intressant stödnivå, så samma sak där. Kan Bitcoin bara finna ett bra stöd nu och trycka på uppåt, så tror jag Solana kommer trycka på uppåt också här nu mot 50, potentiellt även 60 kan gå, men då ska också allting trycka på. Men vi kom upp till strax under 50 som vi pratat om och där fick den motstånd, och nu får vi se om stödet här vid 20 maj kan hålla helt enkelt. Mycket möjligt att kan hålla faktiskt. Vi får se. Mycket kommer hänga på hur Fed går på onsdag. Det är verkligen det som kommer styra hur marknaderna mår under veckan. Så glöm inte att hålla koll på det.
Men ja, annars så var det marketupdaten. Som jag precis sa, håll koll på Fed på onsdag. Kommer att vara ett jätteviktigt möte, så det vill man verkligen hålla koll på. Väldigt viktiga siffror som kommer ut där. Och jag har en gratis Discord. Är du inte med i Discorden, gå med den i beskrivningen. Där uppdatera under veckans gång med aktier och index och vad som händer på marknaderna. Så är du inte med i Discorden, gå med i den nedan. Det är helt gratis. Men annars så, det här var dagens market update. Det här var Robin Omega. Och jag säger ciao.